Hallå! Det är jag som är Gert Karelsson. Jag är ondskefull och elak som fan. Ja. Men det visste ni kanske redan. Ja. Jag älskar att mobba lesbiska kvinnor. Det tycker kanske inte ni är bra. Men det tycker ju jag! Ja. Jag är glad, för jag har lyckats undvika och hamna i fängelse. Vilket kanske är rätt uppenbart, eftersom jag inte är i fängelse just nu. Ja. Jag ska fira det med en rejäl sop senare. Ja. Voine vittu!